Jag ska bestämma talet x hur stort det är. Och i det här fallet i a så tar jag och tar 10 upphöjt till vänsterledet och 10 upphöjt till högerledet. Då får jag 3 stycken x minus 1 är detsamma som 10 upphöjt till 0. Och 10 upphöjt till 0 det är ju 1. Så här får jag då 3 stycken x minus 1 är 1. Sen adderar jag 1 på båda sidorna så får jag 3 stycken x är lika med 2. Och sedan dividerar jag med 3 på båda sidor så får jag att x är lika med 2 tredjedelar. I fallet i b så tittar jag först på mitt högerled. 2 multiplicerat med lnx. Det här kan jag skriva på följande sätt. Det är detsamma som skriva ln x upphöjt till 2. Sådär. Okej. Sedan så har jag mitt vänsterled. Ln x plus 2 på det där sättet. Så då tar vi och tar e upphöjt till på båda sidor. Eftersom att jag har ln här. Då får jag följande. Jag får att x plus 2 är lika med x i kvadrat. X i kvadrat på det där sättet. Sådär. Och när jag har kommit så där långt så tar jag och flyttar över allting på vänsterledet till högerledet. Så får jag x i kvadrat minus x minus 2 är lika med 0. Och sen löser jag det här med PQ-formeln. Jag får då att x är lika med 0,5 plus minus roten ur 0,5 i kvadrat. Det är detsamma som 0,25 adderat med 2. Och sedan så tar jag och skriver det här då som x är lika med 0,5 plus minus. Och roten ur 2,25, vad är det för någonting? Jag ska ta och kontrollera det här bara. 2,25, det är detsamma som 1,5. Så det blir plus minus 1,5. Så jag får att x är lika med 0,5 plus 1,5, alltså 2. Eller så är x är lika med 0,5 minus 1,5 lika med minus 1. Sådär. Men nu ska vi titta på det här då. Kan jag ha negativa siffror här då för ln? Kan jag ta ln ett negativt tal här? För här så får jag ju ett positivt tal när x är 2. Jag får 2 plus 2. Det är 4, ln 4, det är fullt möjligt. Och 2 multiplicerat med ln 2, ja det går också bra att räkna. Om x skulle vara minus 1 så får jag minus 1 adderat med 2. Det här är ju detsamma som, jag kan ta och skriva det, jag får ln kontroll här. Kontroll när x är lika med minus 1. Så får du alltså minus 1 plus 2. Det här är ju detsamma som ln 1. Och det går ju räkna. På den här sidan då, på högerledet, det var vänsterledet. Högerledet då, där får jag lite problem. För där får jag 2 ln minus 1. Och om ni provar att slå det där på miniräknaren så får ni att det här inte går. Någon real error. Så det här går ej att beräkna. Så det här är alltså en falsk rot. Så svar för B. X är lika med 2 är den enda lösningen som existerar. X lika med minus 1 gör att den här inte går att beräkna. Så det är en falsk rot.